Det är Sveriges nationaldag och vad passar då bättre än att äta förbannat många köttbullar? Det är i alla fall det vi ska göra här och nu. Och den regerande semmeltävlingsmästaren är på plats. Ja. Vad tror du om köttbullar? Det är inte lika gott som semler, men jag hoppas att det ska gå att äta fler. Ja. Du åt 10 semler? Mm. Ja, jävlar. Det blir något att byta i för oss. Och Andreas, du är nykomling i mattävlingssegmentet här. Ja, jag ser mig själv som en rookie. Vi får se vart det landar. Ja. Favoritskapet ligger naturligtvis på Viktor Andersson här, men vi ska göra allt vi kan. Det ser ut som så att vi har 5 minuter på oss att äta 10 köttbullar och sen kommer vi fortsätta enligt det konceptet till vi inte klarar av mer. Så det kommer väl att komma in några tallriksomgångar här, får vi tro. Det blir inte så mycket mer att babbla om, va? Jag är lite hungrig faktiskt. Men då, ja, då kör vi. Då börjar tiden nu, varsågoda. All right. Yes. Ska man ta ketchup direkt? Jag väntar lite tror jag, så man liksom känner att man behöver det. Man tar den när man börjar ledsna. Ja, man vill ju känna köttbullsmaken först. Mm. Hur långt tror ni den kommer klara? Alltså kommer jag förbi 40 så kommer jag jubla över min egen prestation. Det är ju bara 4 skålar. Mm. Ja. Vad säger han och vänder sig mot Karl. Ja. Mm. Alltså jag vill över 50. Nu undrar jag om vi gick bort oss. Nu har vi klarat kanske 20 sekunder snabbare. Än honom? Ja. Jag funderar på om det kan... Vad ligger tiden på? 2:40. Okej, okay. Ja, vi är klara efter halva tiden. Hur känns det efter första nu då? Jag känner inget som kan kallas mättnad nu. Nej, men det känns som att man typ har inte ätit något. Alltså, nej, det känns verkligen... Nu är det 5 minuter att börja nu. Helt nollställd. Ja, börja nu. Jag ska ta lite lingonsylt. Det där tror jag kan man jävla fälla. Det här första gången du är med i mattävling. Ja, jag tror aldrig jag har ätit så mycket jag kan. Eller det gör man ju ganska ofta, men aldrig en officiell tävling. Senare i programmet kanske du ska dra din smörgåsbordsanekdot. Ja, jag vet inte. Det blev en annan grej med lite tillbehör. Ja, vad tyckte du om lingonsylten? Ja, det tillför ju lite skogskänsla. Är vi klara med omgång 2 då? Ja. Mm. Vänta. Det är färdig. Intressant att veta tiden som man vet ungefär. Det har gått 2 minuter och 50 sekunder. Ja, vi ligger på halva ungefär. Så vi segade 20 sekunder mer än förr. 5 minuter startar nu. Förra gången laddade du upp med en rentallig gröt. Mm. Och du vann. Så har du fortsatt med det liksom, den inslagna vägen? Idag åt jag fil. Jag drog en macka till frukost och sen dess bara druckit ett glas juice. Skulle tydligen vara bra. Jag har återigen konsulterat en dietist för det här. Väldigt seriös uppladdning. Ja. Det måste klassas som någon slags doping. Ja. Kolla här, en gammal utväxt. Vi är klara. Snyggt! 5 minuter startar nu! Nu tycker jag att... Du är mätt nu eller? Det är inte lika kul längre. Nej. Nej, jag, det jag... som började som en lek. Lingonsylten. Var den mastig eller alltså, skulle du ge den för... Vad skulle du sätta för attribut på den eller för adjektiv? Ja, framförallt så skulle jag säga att den är väldigt god. Är det en sylt eller påminner mer om... En skål bättre rårörde. Ja, nej, det här var ju mer en såsig sylt. Ja. Men det passar ju rätt bra att sitta och dippa i det här. Ja. Jag tänker att det är socker i det där som gör att det blir inget bra. Mm. Det är väl socker som satan i ketchupen också? Mm. Jag tror sylten slår. Ja, jo, det gör det. Säger jag som en dietist. Ja. Stenkoll på näringsinnehållet. Åh, fy fan, vet du. Men, hur känner du? Jag ändrar till det 40. Salt, fläsk och många köttbullar. Jag tror inte ens vi tycker över 3 minuter. Jo, 3 minuter. Vi är nog inte över 3:30.
8 sekunder kvar till 3-3. Är ni klara? Ja. Allihopa? Ja. Fyller vi på då? En dag, du startar 5-9 minuter nu. Skicka lingon. Inte så sockerfria lingon. Hur mycket känner du? Känner? Alltså, du är hungrig fortfarande. Ja, jo. Vadå, på riktigt? Ja. Ja, men om du skulle gå härifrån nu skulle du säga till fan, man kanske borde ta en macka. Ja, ja, det absolut. Det är ju helt verklighetsfrånvänt. Med ost. Rätt ut i köket. Och ett glas och barn. Nu är vi fan, vi tycker att det är 50. Det är ganska mycket. Ja, vi försöker 50 efter det här. Ja. Satan vad nöjd jag är. Jag underskattar så ofta i sådana här tävlingar. Det är så här, triggar mig lite. Ja, jag tror jag överskattas. Ja. Det är som allt annat här i världen. Folk tror man klarar av massa saker. Ja, nu känner jag att man börjar bli mätt. Ja, det börjar komma lite. Ja. Har ni kul? För det har ni inte. Nej, men än så länge är det så här. 10 till, det är inga problem. Hur många har ni ätit nu? Vad är det? 50 va? Ja, 50 är det. Är ni sugna på 10 till? Ja. 5-9 minuter startar nu. Okej, med den här köttbullen klimmar alltså över 50-sträcket. Jag går fortfarande. Ja, vad var det nu då? Ja. Ja, jag har riktigt konstig känsla i käften just. Det viktiga tror jag är, eller så är det för mig i alla fall, jag får inte börja tänka på så här vad det här är och så här börja testa texturen och sånt där. Det är bara ner med skiten som gäller. Det blir ju inte köttbullar i matlådan imorgon. Rätt hem och hälla upp ett paket köttbullar i pannan. De här ska bli över här. Skicka in i mikro. Vad är tiden? Tiden är 1:45 kvar. Åh jävlar. Mm. Nu börjar det gå snabbt. Mm. 1:45, det var inte vad det är. Hur känns det? Är det börjat ta emot? Ja, nu. Har du beställt 2 huvudrätter någon gång för att du inte blir mätt av den första? Nej. Har du inte det? Bara på McDonalds? Ja, men det räknas inte. Nu tänker jag att där det på ett ställe där det blir pinsamt. Det är restaurang med granis. Ja, men vad fan. 30 sekunder. Käka på nu. Jag tror inte att... Försök! Tvick! Kom igen! Vad är det som händer? Ner med skiten! 26! Han har alltså 2 kvar i tallriken. Ja, det här på... måste du fixa granis. Nej. Det var det äckligaste ljudet jag någonsin hört. 10. Åh, helvete. Få ner det, Granis. Få ner det. 4. 3. 2. 1. 57 då. Tiden är ute. Granis är ute. 57. Hur känner du? Det där ljudet var inte trevligt. Granis, vad tycker du om ditt resultat på 57? Jag sa jag för något innan jag siktade på 40. Mm. Det var. Och det slog sig med råge. Så jag får ändå höra att jag är jävligt nöjd. Hade ni trott att när ni kom in på journalisthögskolan och lånade 300 000 av CSN att er karriär skulle mynna ut i detta? Folk ville bli utrikeskorrar på DN, grävreportrar på svenska. Du ska gå på Uppdrag granskning. Nej, det ska du inte. Du ska äta köttbullar på Facebook. Tiden. 1:30. Det är 45 säck per köttbullar. Det löser. Viktor? Oj. Fan, han är så jävla stabil. Det är jobbigt. Du måste svälja, Niklas. Vad är tiden? Du har 30 sekunder på dig att svälja.
Så, ni där. Har ni ätit 70 nu? Ja. Idioter. Nej, nu lämnar jag er två kombatanter här. Så går jag och skriver fräckis eller något. Fem nya minuter startar nu. Okej. Mot 80. Ja. Det är, fan, det börjar bli rejält alltså. Såg du att Andreas Granfors sjönk ner i en sackosäck? Hur ska han komma upp där? Det ska han inte. Nu blev det riktigt riktigt. Ja. Nu är du två före mig också. Mm. Ja, nu är det jobbigt. Ja, nu var det riktigt jobbigt. Jag börjar tycka att det är smaken alltså, som är vid det. Ja. Alltså att, om man dränker med lite sån här då. Mm. Kommer man äta middag idag? Jag är klar, nu är det bara Vigge kvar. Du måste programleda det här också. Ja, det är inte så lätt längre. Nej, det är därför jag hjälper dig. Jag är klar, det är bara Vigge kvar nu. 10 sekunder, Vigge. Mm. 5, 4, 3, 2. Bra, Vigge. Riktigt. Klart. Ja. Snyggt. Blir du glad när jag häller upp? Nej. 5 minuter startar nu! Det blev en dusch av ketchup över de här. Ja, det här är värre än semlorna, tror jag. Ja, det är... Semlorna var ju så här... i grund och botten goda. Mm. Det här behöver man grej till för att det ska vara gott på något sätt. Mm. Ja, nu börjar jag få riktigt ont i magen alltså. Åh, tiden. 2:10 kvar. Åh, herregud. Det kommer bli svårt att hålla igen om vi säger att du skulle spy. Mm, ja. Var det så nära? Tänk bort det, Niklas. Nej. Du är stark. Vigge tycker det är obehagligt. Vi har bara en sån här. Spann, som det heter. Nu kommer det. Nej, Niklas. Håll emot för helvete. Har du svalt, Vigge? Nej. Svälj då! Ni kommer nu. Nej, men Niklas, spy inte. Han var varm. Vill du låna? Okej, enligt tävlingens regler så att säga att man måste förhålla sig till den här tiden då. Så har jag vunnit i och med att jag käkar 90 och Vigge fick inte ner sin 90:e inom tidsgränsen. Men vi känner här att det är ändå kul om du kan äta fler än 90. Mm. Är du villig att försöka dig på ett last till så gör vi ett litet, jag vet inte vad vi ska kalla det, undantag vad gäller tiden. En liten extra show. Ja, precis. Bonusmaterial. Ja, men vi kör en vända till då. Ja, jag tappade lite där när du började kvälja. Jag kan köpa att det var lite distraherande. Ja, men lite småstörigt att sitta bredvid. Det känns som att du har hållit ganska mycket ifrån ketchupen och lingonen. Ja. Har det varit en nyckel kanske? Jag vet inte. Bara för det ska jag ta lite nu. Ja. Det var ju somliga stunder kände man att en smakbrytare var av yttersta vikt. Ja.
Så det kanske är nu. Det kanske är det som pushar dig över tresiffrigt. Det vore otroligt. Ja. Det vore helt otroligt. Ja, jävlar! Det gick snabbt i senaste här. Mm. Andra aningen, igen. Ruggig form. Det är alltså bara två kvar. Det här är ju sensationellt. Mm. Unik TV. Eller vad ska jag kalla det? Ja, det här är hon. Ja. Det här är sista. Kör. Men vi ska se. Mm. Var den god? Ja, inte lika god som första. Mm. Men det var inte den värsta. Nej. Det kändes som att den tallriken gick lätt. Ja. Wow. Ja. Ja, det är otroligt. Bra jobbat. Fan vad grymt. Ja, det var mäktigt. Otroligt. Uppriktigt. Jaha, det var så vi firade vår nationaldag. Genom att äta förbannat massa köttbullar. Du landade på 100, Viktor. Vad tycker du om det? Ja, det är sanslöst. Och jag är imponerad av mig själv. Jag är också imponerad. Jag landade på 90, höll mig innanför tidsramen, men det kändes väl som att Viktor ändå tog hem där på något sätt. Andreas kunde inte vara med på just den här delen, han ligger och sover eller spyr eller ja, han är någonstans, vi vet inte var. Tycker ni att det här var kul så får ni gärna ge oss tummen upp så vi vet att vi ska fortsätta med den här dårskapen. Ni får gärna prenumerera på kanalen Newplay också så all trams och idioti kommer till er när vi lägger ut det. Ni får gärna även kommentera vad ni tycker att vi ska äta härnäst. Vi kommer väl tyvärr fortsätta med det här. Så skriv vad ni tycker. Det hade varit kul att se oss plågas med. Så kan vi eventuellt göra det framöver. Det var väl allt för den här gången. Jaha. Ska vi tacka? Vi gör det. Glad nationaldag. Hej då.